fan, det finns ju ingen loge här på Sjöhistoriska. Jag står bakom en buske och klär om. Jag vet inte vad tycker du om den. Ja, det är fantastiskt. Vi ser den. Normalt så brukar det vara så här, ska du veta, att det är alltid fulla på luckan när jag har mina konserter i USA och England. Då brukar jag komma in när publiken är här på plats. Men nu är jag precis tvärtom den här gången, kan jag säga. Nu kommer jag göra så att nu går jag fram, sätter på min gitarr och väntar in publiken. Så kan de gärna få komma fram och hälsa mig till och med. Så nu går jag bort och sätter på min gitarren helt enkelt. Så kommer det säkert komma lite folk snart. Undra hur många gånger jag satt på mig den gitarren. Oj, oj, oj. Ett, två. För du, när är publiken släpp? Jag tror det var för 45 minuter sedan. 45 minuter sedan? Det är inte en käft här. Men har de annonserat det här? Det här är ju löjligt. Här har jag suttit och åkt liksom från London för att gigga på Sjöhistoriska. Och det är inte en käft här. Ja, det här känns ju för jävligt alltså. Det blir man ju, fan, det blir man ju sur på riktigt. Ja, men alltså det är ju, vad fan. Det lär inte komma en käft här. Det är lika bra att kicka, det är bara att slå igen skiten. Och vi åker till studion istället. Ja, det, vi gör det. Vi åker till studion. Vi packar ihop det här nu. Så åker vi till studion. Fan, vad förbannad jag blir. Det måste ju vara någonting med kärlek, självklart. Ja, det. Jag har ju mycket att välja på. Det kanske blir When a Man Loves a Woman i alla fall. Det är ju en gammal hit som Micke Rickfors gör när han står och slår dänger. Man kanske ska prova den. Det är ju inte min låt, men jag bjussar på det helt enkelt. When a... Kan jag texten på den? Jag vet inte fan jag kan texten. Tjena Micke! Det är du. Vad är du? Vad är du? Vad är du där? Ja, vad gör jag här? Kan man jag sitter i min studio, jag har bombat, en liten föreställning jag ska på Sjöhistoriska. Det gick åt helvete. Ja. Alltså riktigt helvete? Skojar, inte en människa dök upp. Nej, det är svårt i början alltså. Ja, början. Jag har varit på alla världens scener och suttit mitt. Ja. Men alltså, jag är inte ofta jag spelar i Sverige. Nej. Och det var Live Nation som låg bakom gigget, alltså, men de kan inte ha marknadsfört. Man kan inte lita på dem. Nej, man kan fan inte lita på Live Nation nu för tiden. Så är det så att... Får höra nu sitter studion. Ja, men lägg av. Kan du alla? Jag kan lära mig några koder och ja. Så det är inga problem. Hör du, Mika Rickfors, jag kan ju fan inte sitta och spela en av dina låtar när du står här. Jo, det tycker jag. Det är så ledare. Ja, men jag blir alltså en skakis. Well, man, och min röst, alltså, det är... Men du... Då går jag. Ja, så kan du fortsätta här. Lycka till, säger jag. Snällt av dig. Ja, du är en snäll pojke, du. Brandfiltar är väl mycket lätt. Ja, jag ska jobba med brandfiltar. Jag sätter mig och lyssnar till dig. Herregud. Ja, men kör nu då. Visa och gå för det. Jakob. Jag minns det när... Det var så härligt och så och så. Och ska man gifta, ska du gifta dig helt plötsligt med Julia. Göran har berättat om Julia, mycket vacker och intelligent. Ja, det är bara jag ska lycka till. Hoppas ni vet vad ni gör. Här är en liten visa till er. Halleluja. When a man loves a woman, can't keep his mind on nothing else, and he will change his world for a good thing he's found. If she's bad,
He can't see that, 'cause she can do no wrong. And he turned his back on his best friend if he put it in. Well, this man loves your woman. He would give you everything he's had. Just try to hold on to your high class love. So baby now, please don't treat him wrong. When a man loves a woman, down in his heart, she can bring him such misery. And if she plays him for a fool, he's the last one to know. Because loving eyes can never see. Look at the